du vad klockan är? Nej, men du kommer säkert upplysa mig om det, va? Var har du varit? Jag har varit hos Sanne. Du ser hemsk ut. Byt om. Kan inte du hjälpa mig? Jaså. Så det här får jag lov att göra i alla fall. Akta håret. Så. Vad är det? Ingenting. Hej. Jag tänkte, har du lust att komma över och käka en bit mat? Och ta ett glas vin? Jag höll på att laga. Så det fanns så mycket kyckling så att Du, jag sitter lite mitt i något här som jag borde avsluta. Jag tänkte bara alltså, en liten stund. Du ska vi käka i alla fall. Jag tror inte det faktiskt. Nej, men det var en chansning. Ladies and gentlemen, dear guests and buyers, it is a great pleasure to invite you all here to Breda, or Brada, as we say in English, and on the internet. And tonight we have the honor of presenting you with our latest products. So what do you think? Cider with a taste of Swedish summer. Cheers, everyone. Cheers. Hjärtligt välkomna. Cheers. Thank you. Vill du sitta på dig i bilen? Jag kan gå. Nej, det är lugnt. Manfred Stjärne, 41 år. Kvällens värd. Ja, det är tydligen någon företagsmiddag. Gästerna är tyska kunder. Jag vet inte om det var någon av gästerna där som... Här någonstans ungefär. Tror han väntar på honom här. Så smyger han upp bakom och sticker ett vasst föremål i ryggen och för halsen av honom. Ja, han skulle gå ut och ringa för att inte störa våra gäster. Och efter 10 minuter kanske så tyckte jag att det var
konstigt att han inte kom tillbaka och då gick jag ut för att hämta honom. Flera stjärnor. Vet du vem han skulle ringa? Vet du om han hade några ovänner? Ingen som jag vet. Hur länge har ni varit gifta? Länge. Det finns saker i vårt äktenskap som kanske inte är så trevliga. Jag skulle uppskatta om ni hanterade det med lite diskretion. Absolut. Fan, vilken jävla dag. Hem och sova. Hur mår du? Bra. Det är säkert, Pontus. Ja, vi ses imorgon då. Godnatt. Du, nu har jag kollat upp det här Manfred Stjärnes mobil. Och han verkar ha haft en väldigt flitig kontakt med en kvinna på mysteriet som heter Anna. Ja, vänstra han eller? Ja, äktenskapet verkar inte ha varit det bästa. Nej, sånt där kan jag allt om. Ja, det är vi experter på. Ja, men då kollar du upp henne då. Ja. Du, och den där middagen den kan vi ta en annan kväll, va? Du. Skulle du vilja komma in och bara stäng dörren? Jag är åklagare och du är utredande polis. Eller hur? Ja, visst. Absolut. Då kollar jag upp det här med Anna då. Ja, du väntar här. Ja, Kurt Wallander. Anna Kowalski. Ja, kan sätta dig ner. Manfred och du hade ett förhållande. Visste din man om det? Vad heter din man? Jan Kowalski. Han arbetar hårt. Han är ärlig. Men det måste väl ha varit någonting i relationen som inte fungerar eftersom du var otrogen. Dricker han? Slår han dig? Jobbar han här på Breda eller? Nej, inte längre. Han fick jobb på en byggfirma i Stockholm. Manfred hjälpte honom. Det måste ju ha passat Manfred väldigt bra. Vi kan ju behålla det för dig själv. Kan du säga mig varför en arbetsgivare har en relation till en anställd? Fick du några fördelar? Ja, för det kan jag förstå. Jag menar, det här jobbet är väl ingenting man vill ha hela livet. Fick du betalt? Lite pengar att skicka hem till mamma och pappa? Eller fick du löfte om ett permanent arbetstillstånd? Jag var kär i honom. Och han var kär i mig. Isabel? Du glömmer inte, va? Vadå? Debriefingen. Ja, varsågod och klipp på. Så här jobbar Kurt Wallander. Ja.
Här jobbar Kurt Wallander. Tack. Ja. Anna, polskan du vet. Hon kom och sökte upp mig och ville berätta en sak som hon inte hade vågat berätta för dig förut. Och det är hennes man. Han hade kommit till henne samma dag som Manfred blev mördad och sagt att han skulle prata med Manfred om en sak. Och sen dess så är han borta. Sa hon vad de skulle tala om? Han vill ha tillbaka sitt jobb på bräda. Han har blivit avskedad uppe i Stockholm. Han var berusad och aggressiv också. Jag vet inte, han kunde bli ganska våldsam. Med den kännedom du har om Manfred, hur tror du att han skulle hantera en sån här situation? Med tanke på att han hade en relation till Anna. Nej, det vet jag faktiskt inte. Förlåt att jag frågar, men du verkar ganska oberörd av att din man hade en relation med en kvinna vid sidan om. Nej, vi var gifta i 17 år. Och de sista åren kan man väl säga att vi var mera som... Men vi drev ett företag tillsammans och det gjorde vi väldigt bra. Och du själv? Vad? Jo, jag har ju också mina behov. Varför skildes ni inte? För att vi inte hade något äktenskapsförord. Jag är 4:e generationen stjärna på bräda. Jag älskar mitt musteri. I en skilsmässa skulle Manfred fått hälften. Och eventuellt tvinga fram en försäljning. Du inser att du just nu har gett dig själv ett ganska starkt motiv till mord. Ja, det är möjligt. Men det är ju uppenbarligen inte jag. Katarina, vi har en misstänkt i mordet på Manfred. Jan Kowalski. Svartsjukedrama. Han fick reda på att hans fru hade en affär med Manfred. Var är han nu då? Han försvann samma dag som Manfred mördades. Har du sa någon då? Ja. Insatstrauma av den sorten som du varit med om, de skiljer sig inte nämnvärt från andra trauman. I den meningen att den som varit utsatt själv inte ser det som ett trauma efteråt. Jag förtränger inte att jag har blivit skjuten, men det gick ju bra. Men det blir inte mindre allvarligt bara för att du hade tur att ha väst på dig. Det får du väl hålla med mig om? Jo. Hej. Hur gick det? Jag vet inte hur jag ska prata om det. Det är bara inte någonting jag har någon lust att gå omkring och tänka på hela tiden. Var ska vi? Jag tänker på det. Ingeltorpsväg 17, leder bil till Ingeltorpsväg 17, slut kom. 2450, vi tar det, slut, kom.
är där inne. Är du själv här? Ja, det är jag. Du kan vänta ut i svängen. Okej. Har du handskar? Jag kan ta mina. Jan Kowalski. Ring Kurt. Jo, ja, det var Manfreds blod. Hittat mordvapnet? Nej. Och kläderna han hade på sig, inget blod på dem? Ja, mycket lite. Och vad tror du? Motiv, det hade han ju. Självmordet var väl enda utvägen. Hej. Hej. Middag. Just det. Jag blev också övertalad att gå ut och inte sitta hemma. Hur går det? Det känns just nu. Ni vet inte vad han är. Förlåt, men det är lite svårt att tänka på någonting annat. Jan Kowalski är död. Va? Hur då? Men det kan vara han som gjorde det. Jag kan inte svara på den här frågan. Tycker du om ditt jobb? Jag tycker mycket om mitt jobb. Blir man inte avtrubbad när man får se så mycket blod och elände? Ja, du är bra på det du gör. Hur vet du det? Jag har läst på lite. Och vad fick du reda på? En hel del, faktiskt. Jag ska gå tillbaka till...
Hade du trevligt igår? Du kanske ska vänta med att äta middag med Claire Stjärne tills utredningen är klar. Jag såg er på restaurangen. Ja, just det. Hon var där med några andra. Dessutom är utredningen klar. Och förundersökningen ligger på ditt skrivbord. Helvete! Vad är det? Det är ju inbrott. Stefan, pratar efter polisen. Hej. Stefan, det är mamma. Vi är i lagret. Det har varit inbrott. Benjamin! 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 Hej. Offrets namn, Benjamin Wilkes. Det är 2 grejer. Det här gjordes med stor beslutsamhet. Lång kniv. Första hugget gick rakt genom kroppen. Det andra hugget är... Ja, det formligen slet av strupen. Det är ganska likt det förra. Kan det vara samma mördare? Ja. Det är inte omöjligt. Kan någon ha kopierat första mordet eller gjort det av ren slump? Jag tror inte på slumpen. Var är mamma? På sjukhuset. Hon är chockad, men de tar hand om henne. Ja, vi kan köra dig dit sen om du vill. Jag fick inte tag i henne. Jag kom inte fram. Fan, åkte jag inte dit för? Hon sa bara något om att det hade varit inbrott. Tänkte jag skulle bli klar här först. Stod mitt i en massa. Vadå, ni tror att det var någon som låg och väntade på dem?
kan inte ha varit någon som brutit sig in och uteliggare eller något. Som blev skrämd. Inte som vi kan se, nej. Vet du någon som tyckte illa om din pappa? Det kan vara något gammalt. Tänk efter. Vad fan är det här? Först Manfred och nu pappa. Manfred Stjärne? Ja. Kände du honom? Han var här ibland. Jag kände pappa. Ja, enligt Nyberg är det ju inte samma kniv, men betyder ju inte att det inte är samma mördare. Vi har blod på Jan och skoavtrycken är hans. Rimligtvis så kan man ju anta att det var han som mördade Manfred. Och det är möjligt att det finns ett samband mellan morden. Men än så länge så tycker jag vi håller utredningen så här. Wilkes jobbade som psykolog innan han öppnade en restaurang med sin son. Ja, just det. Han kände familjen Stjärne. Men det kan ju inte vara en slump det här. Tänk om det är jag som står på tur nu. Vad hade du för relation till Benjamin Wilkes? Ja, han var en gammal god vän till min far. En bland många. Och sen så var han här också under en period då vi hade det lite svårt att få det att gå runt. Så att vi var tvungna att säga upp ganska många. Och då mådde folk dåligt och då var Benjamin här och tog hand om en del av dem. Hur pass delaktig var det här med uppsägningarna? Ja, nej, det var ju Manfred som verkställde. Det är klart att folk var besvikna och arga på mig. Jag har känt många av dem sedan jag var barn. Skulle jag kunna få namnen på de som fick gå? Ja, givetvis. Tack. Och naturligtvis är det så att om vi bedömer att det finns en hotbild så får det bli skydd. Nej. Här är en lista på de som blev uppsagda på Breda. Kolla om någon av dem finns med i brottsregistret. Undersöker du allt, eller jag menar alla, när det gäller mordet på Breda? Claire Stjärne, hur mycket har du tittat på henne? Tillräckligt. Jag tycker ju inte det. Hon har ju motiv, har du glömt det? Vad är det jag missat? Irriterad du verkar? Nej, jag är inte irriterad. Gör du visst det? Nej, jag är inte irriterad. Ja. Vad är det jag missat? Har du läst Nybergs rapport på Kowalskis självmord? Nej, jag har inte hunnit. Varför inte då, om jag får lov att fråga? Han ställer sig på en stol, hänger sig. Hade han planerat att göra det innan han mördade Manfred eller inte? Vad spelar det? Är det ett självmord? Här, Egon Dahlberg. Vad har han gjort? Han trakasserade dem på Breda efter att han fått gå.
och fick besöksförbud till slut. Jag kollar upp honom. Och Ylva Gustafsson. Hon har anmält mysteriet flera gånger till Europadomstolen. Ja, det får Wallander kolla. Ta med listan. Jag visar er undervåningen senare. Vi börjar med övervåningen. Här inne är riddarsalen. Vi kommer ha en man på plats här dygnet runt. Ja, det känns bra. Tack. Men jag förutsätter att ni håller er undan när det kommer kunder hit. Ja, absolut. Just det, där är sovrummet, ja. Hej. Vi skulle vilja prata med Egon Dahlberg. Finns han här? Han växte upp där. Så jobbade han på Bräda om det att han var 14 år. Och ända fram tills allt det där hände för 1 år sedan. Han hämtade sig aldrig från det där. Han fortsatte att gå till jobbet, ja. Det har ni säkert hört talas om. Han försökte väl intala sig själv att det hela var ett... någon sorts misstag. Sen satt han och satt där. Han söp ihjäl sig. Tack. Jag ber så mycket om ursäkt. Det är ingen fara. Blev han deprimerad? Nej, han skämdes. Han skämdes för han inte orkade något. Och att de inte tyckte att han var någonting värd. Inte som de här polacken i alla fall. Hur som helst så är han i alla fall borta. När dog han? 3 månader sedan. Känner du Benjamin Wilkes? Så du? Han psykologen som de avskedade fick prata med. Jaha. Egon gick dit några gånger, det vet jag. Det var Claire som betalade det. Hon har säkert dåligt samvete. De har i alla fall känt varandra ett helt liv. Ursäkta. Ja, han har blivit mördad. Ja, det var i alla fall inte Egon. Nej. Får jag bjuda på en kopp kaffe? Tack, men vi måste... Det är nybryggt kaffe. Vi måste åka. Och jag har nybakta bullar. De är strax klarade med ugnen. Tack för hjälpen. Snälla ni, kan ni inte stanna en liten stund hos mig? En annan gång kanske. Tack ska du ha. Här är repet som Manfred hängde sig med. Är det nytt? Ja, i alla fall oanvänt. Kapat här, otaglat. Och var är resten? Nej, det vet jag inte. Men om man binder fast det där i takbrädan, skulle du inte hitta fiber på hans händer då? Jo, precis, men det är inte därför jag är säker. Utan om man har satt upp repet efter mordet så hade vi hittat blod på repet. Man kan ju ha tvättat händerna. Så han fäste repet, drack sig full, tog sig till Bräda och mördade Manfred. Och sen tog han sig tillbaka och hängde sig. Ja. Hej. Är middag nu igen? Jag ska inte trakassera dig mer. Jag bara tänkte att du var intresserad av vad Nyberg tänker och tror om det här. Han tror, eller han påstår sig veta, att Jan Kowalski hade planerat att ta livet av sig redan innan han mördade Manfred. Du verkar väldigt angelägen om det här, måste jag säga. Om Jan var svartsjuk, om han nu hade förberett att ta livet av sig, varför lämnar han ingenting efter sig då? Någon slags meddelande?
Ja, men Ja, och morden var ju utförda på samma sätt. det vet vi ju sedan tidigare att två mord som liknar varandra inte nödvändigtvis behöver hänga ihop. Men offren kände ju varann. Manfred Stjärn och Benjamin Wilkes kände ju varann och det de har gemensamt är ju Bräda. Måste ju finnas en koppling, verkar ju inte klokt annars. Måste ju vara någon som har något otalt med det där stället. Men vi fortsätter och kolla upp de som blev uppsagda. Kan du berätta om vad som hände när du slutade på Bräda? Ja, de upptäckte väl att det var billigare att anställa ett gäng polacker. Jag jobbar ju för en Snickers i veckan där. Eller? Vad jobbar du som där? Ekonomiansvarig. Så du visste du det? Mm. Jag hade full insyn. De hade fan inte behövt avskeda oss. Om de där jävla Manfred inte hade haft så dyra vanor. Ja, jag stack ut till Paris på lyxresor. På företaget. Mauritius. Skämde bort alla sina små flickvänner med dyra presenter. Bokföringen var ett skämt till slut. Ja, jag tog upp det med Claire. Och sa hon så här, sköt du ditt? Sen fick jag sparken. Fick vi allihopa. Fan, det var någon som hade jobbat där hela sitt jävla liv. Vem fan tar ansvar för dem, va? Blir man behandlad som någon jävla psykopat? Men de anställde en psykolog. Det var ju Claire som anlitade någon bekant som man kunde få prata med om man ville. Det var bara hennes jävla sätt att ta reda på om vi tänkte stämma dem eller inte. Fattar du? Men gjorde du det då? Gick du till den där psykologen Benjamin Wilkes? Och varför är det intressant om jag får lov att fråga? Därför att han blev mördad igår morse. Herregud, om jag hade velat mörda någon, då hade väl jag för fan tagit livet av både Claire och Manfred för länge sedan. Du, den där psykologen, han var en jävligt sorglig typ som sprang deras ärenden. Det var vad han var. Det här är frågor vi måste ställa. Det är ingenting personligt. Så jag vill att de ska stå till svars för vad de har gjort. Är det så jävla svårt att fatta? Kanske inte på topp här nu, men vad fan. Här. Arbetsdomstolen, EU-domstolen. Avslag, avslag, avslag. Läs själv. Gör det. Vad gjorde du igår? Nu ska jag tala om för dig vad jag gjorde igår. Igår satt jag här och tog hand om alla mina räkningar som jag inte kan betala. Vet du vem som kan ligga bakom det här mordet? Nej. Du, vi hör av oss om vi har fler frågor. Ja, visst gör det. Du får ta hand om dig. Jag tänkte ta någonting att dricka. Eller? Ja, det skulle jag... Ett glas vin? Nej, det går inte, men kaffe eller något.
i källaren. Vänta här. Skruva det där. Ja, då har vi 3 bilar ute med hundar. Det är ju knappt 3 meter. Ja, men vad fan, det var ju mörkt då. Och då tog han tag i mig. Jaha. Han, jag vet inte. Det är möjligt. Ska du ha? Du vet vad som händer när man dricker dem där, va? Nej. Åh, fy fan, nu är jag så jävla trött. Går du av, eller? Ja. Och du då? Mm. Ska du ta en taxi eller ska du gå? Eller? Nej, jag går. Vilket håll ska du? Eller ja, du ska. Tack för ikväll. Tack själv. Det var kul. Mm. Ja, så gott då. Du med. Godnatt. Vi ses imorgon. Ja, det gör vi.
Andreas Marnell, 58. Ensamstående. Inga barn. Arbetade som vakt på en galleria. Kan det finnas någon koppling till Breda? 3 mord, samma tillvägagångssätt. Hur fan har det här gått till? Och vem var det som hittade honom? Ja, han skulle bli hämtad av en kollega i morse. Ingen öppnade, dörren var öppen. Kollegan gick in och hittade honom där på golvet och ringde oss. Och kollegan, var finns han? Ja, hon pratade med Isabel där ute. Ja, jag vet, men jag måste ändå ställa de här frågorna. Vi får ju ta en del skit och så här, men någon gång har det varit någon snattare som har gormat, men det har aldrig varit något allvarligt. Det... Vet du om Andreas kände Benjamin Wilkes? Nej, ingen har snackat om honom. Wilkes har en restaurang i stan. Andreas kanske brukar gå dit. Okej, och han var psykolog innan. Ja, just det, vet du om han var i kontakt med någon sån? En psykolog? Nej, det tror jag inte. Ja. Kanske har träffats på IMIS förstås. Andreas jobbade där till 95, vet jag. IMIS, vad är det? Ystads mentala institution. Vad jobbar han som där? Ett biträde eller... Och så får jag... Ja. Kan jag gå nu? Ja, det är bra. Tack. Okej. Ja, okej. Jo då, jag kommer ihåg Andreas Marnell. Han var anställd där som vårdare för många år sedan. Men så blev vi tvungna att avskeda honom. Varför det? Ja, han fick för mycket anmälningar på sig. Det var stöld, penalism och sexuellt utnyttjande. Ja, vi gjorde ju alltid utredningar, men det kom ju ingenstans. Ord stod mot ord och en del av våra patienter var heller inte så särskilt trovärdiga. Kom någon av de här anmälningarna om sexuellt ofredande från någon av Benjamin Wilkes patienter? Du vet att jag inte kan uttala mig om enskilda fall. Jag vet, men du kan göra ett undantag. Andreas är död. Alltså. Ja. Ja, nej, jag är ledsen. Jag kan inte hjälpa dig. Så jag är så jävla trött på att ta den här diskussionen med er. Varenda jävla gång jag utreder ett mord. Hörru du, om vi skulle berätta vad som helst för vem som helst, hur skulle det se ut? Men jag är väl för fan inte vem som helst. Jag försöker stoppa en mördare. Alltså, jag vet att du gör ditt jobb så gott du kan. Men hjälp mig. Om du ger mig ett namn så kan du rädda livet på någon. Lisbeth! Hej. Katarina Halsell, förundersökningsledare. Det är jag som håller i utredningen av mordet på din man. Jag beklagar sorgen. Tack. Fint ni har det här. Jo, du... Anna. Jag skulle behöva prata med henne. Mm. Men hon är inte här just nu. Nähä. Var är hon då? Nej, det vet jag faktiskt inte. Jag lägger mig inte i vad mina anställda gör när de är lediga. Ursäkta mig, men...
Jag trodde att det här var uppklarat. Ja, nej, vi är väl tyvärr inte där än. Det finns oklarheter i hur Jan dog. Han använde ett nylonrep när han hängde sig. Ett grönt. Använder ni sådana rep på bräda? Måste inte du ha en husrannsakan för det här? Har du sett ett sånt rep? Nej, inte vad jag kan minnas. Andreas Marnell, är det någon du känner till? Nej. Han jobbade på mentalsjukhuset i Ystad. Känner du någon där? Varför skulle jag göra det? Du är inte särskilt samarbetsvillig, måste jag säga. Du kanske inte är så intresserad av att vi ska lösa det här. Vet du vad? Det kanske är för att du är så fruktansvärt oförskämd. Hallå? Jag har ett namn, Beatrice Hallin. Hon har en koppling till morden. Hon anmälde Andreas för sexuella övergrepp och hade Benjamin som psykolog. Jag är på väg till hennes lägenhet och tror att jag behöver lite uppbackning. Lindgren 1 är adressen. Okej. Ja, vi kommer. Hej. Är du Beatrice Hallin? Du? Kurt Wallander, polisen. Jag skulle vilja prata med dig. Det är du som är... Kurt! Kurt! Skicka ambulans till Lindgren 1.
Nej, men det är lugnt här. Ja, men jag håller ställningarna då. Tills någon kommer och läser av mig. Var du från station? Ja. Ni hittar något? Någon misstänkt? Ja, jag kan inte svara på det. Nej, du får ursäkta mig. Det är en sån fruktansvärt obehaglig situation det här. Mm. Hur fan kunde du vara så omdömeslös? Vad tänkte du på? Beatrice Salin är fortfarande på fri fot. Medan jag lägger ner alla resurser på att skydda Claire Stjärne istället för att höra vittnen. Jag var ute och pratade med henne. Varför då? Jag är säker på att det är någonting hon inte berättar. Jag ser en annan sak som jag bara inte kan släppa och det är självmordet. Dessutom saknas det fortfarande vittnesförhör från mordet på Wilkes. Jag är glad för att ni tog er tid med det här. Och jag lovar att inte bli långrandig. Det är ingen fara. Eller hur, mamma? Det var ett väldigt trevligt ställe. Det var pappa som hittade. Ja. Får jag fråga? Såg du någon skymt av den där personen som var i huset? Ingenting. Beatrice Salin, är det ett namn som säger det någonting? Nej, jag känner inte till. Du då? Nej. Vi vet att Benjamin träffade henne när han jobbade på Ystads mentalsjukhus. Hon heter inte Salin. Det är ju Beatrice. Gudruns och Olofs yngsta dotter. Beatrice Stjärne. Beatrice Stjärne? Ja, Claires syster. Något nytt om Beatrice Salin? Nej, hon är fortfarande försvunnen. Varför har inte du berättat för mig att du har en syster som har suttit på psyket? Ursäkta, vadå? Hon är våldsam. Hon har suttit där i 15 år, precis utsläppt. Hon är paranoid schizofren. Alltså, tycker du inte att jag borde ha fått reda på det? Är hon utsläppt? Jag bad dig nämna alla tänkbara namn som kunde ha ett motiv. Jag borde naturligtvis ha berättat det, för det är klart jag borde ha gjort det. Det är någon som har tagit sig in i ditt hus, överfallit dig. Slogs du inte av tanken att det kunde vara din syster? Pappa ville inte att vi skulle prata mer om Beatrice från den dagen de blev inlagd. Han tog ju till och med hennes efternamn och bytte det för att han ville inte bli förknippad med Beatrice. Men jag har inte fått leva som att hon finns. Alla år som har gått så har Beatrice varit som att hon är död för oss. Säkert Beatrice.
Vad gör du här nere? Följ med mig upp istället och håll mig sällskap. Ta ett glas vin. Jag tror jag måste tillbaka till station. Jag ber om ursäkt för att jag inte berättade om Beatrice. Det var väldigt dumt gjort. Det skulle jag naturligtvis ha gjort. Ursäkta mig. Ja, om man då vill att det ska se ut som självmord så bör ju offret vara levande. Men kanske inte vid medvetande. Hur mycket vägde han? 78 kilo. Vill du ha hjälp? Kunde Claire Stjärne klara av det så. Frågan är bara, vad gör hon nu? Nu. Där bröt han nacken. Ungefär så här gick det väl till, om det är nu hon som har gjort det. Tror du hon betalade honom? Tror hon betalade Jan Kowalski? Nej, jag tror hon fick honom att göra det. Jag tror hon berättade för honom att han hade ett förhållande till hans fru. Sen övertalade hon honom, köpa honom för att visa på. Jag menar, annars skulle det funnits blod från hans händer på repet, eller hur? Men det räcker inte. Du ska inte hålla i rätten. Nej, just det. Det är det som är det jävliga. Vi kommer inte åt henne. Ja, hemma då? Jo, det är bra. Du själv då? Ja. Jag har nog gjort mitt på den där fronten. Lägg av. Det är många hungriga blickar som kastas på dig. Nej, vad fan. Jag tror att jag har blivit sämre och sämre människokännare med åren. Så är det. Här. Tack. En timme kvar. Stjärnfall. Här ser du. Då får man önska sig något. Vad ska ni göra sen? Nej, jag vet inte. Du då? Sova? Ja. Och då har du en bättre idé, eller? Reglementet är stenhårt på den punkten. Ja, jag har inte sagt något till Wallander i alla fall. Nej, just Wallander är lyckligt ovetande. Ja, men för helvete, Pontus. Nej, jag tror inte på det.
med socker och kanel på. När han har gått och lagt sig. Kommer du ihåg vad arg pappa blev när vi hade glömt att släcka ljuset? Vi är polisen här. Jag ville bara hem när jag hade kommit ut därifrån. Hem. Tack, Glenn. Tack för att du tog bort Manfred så jag kunde komma hem igen. Jag älskar dig så mycket. Jag vet att det inte var du som stängde in mig med de där gubbarna. Du är ju sjuk. Har du mördat Benjamin? Du tycker inte man behöver stå ut med sånt. Men du såg ingenting. Vet du gjorde inte det. Det var inte det. Eller hur? Sätt dig ner. Vad vill du? Jag vill vara här med dig. Jag vill att allt ska vara som vanligt igen. Det går ju inte. Det kan inte bli. Vi är inte barn. Jag vet att du hatade pappa när han skickade iväg mig. Du sa det. Du sa att du hatade honom. Du lovade att jag skulle få komma hem igen, Claire. Du sa att vi skulle vara tillsammans igen. Snälla, gå inte. Snälla, Claire, gå inte. Jag ska ju bara lägga in mera ved i elden. Det är ju skitkallt där inne. Känner du inte det? Förlåt. Det gör ingenting. Kom. Ska vi ge läpplan? Kom nu. Och så blundar du så kan jag visa dig en sak. Vänd om nu. Blundar. Vad helvete håller ni på med? Hon klev ju för fan rakt förbi framför näsan på er. Det gick ju för helvete in i huvudentrén. Vad gjorde ni? Sov ni eller? Jag förväntar mig rapport på skrivbordet imorgon.
Nyberg. Ja. När kan du vara klar? Ja, ge mig ett par timmar. Har du något tops? Kurt, jag hade ingen val. Du. Jag vet inte. Godnatt. Inte höger här. Vi kan sätta ner och vänta så länge. Klockan är 9:35. Kurt Wallander inleder förhör med Claire Stjärne, skäligen misstänkt för mord på Beatrice Salin. Fast det var självförsvar, det förstår du va, Kurt? Vi kan börja med att du svarar på mina frågor. Du stod alltså vid den öppna spisen. Ja. Vad gjorde du där? Jag la på ved. Och så plötsligt så står hon bakom mig och tänker döda mig. Hur visste du att hon ville döda dig? Därför att hon stoppade ner sin hand i fickan för att ta upp en kniv. Och då försvarade jag mig. Med vad? Med eldgaffeln. När hon stod med ryggen emot dig. Så hon bestämmer sig för att döda dig. Hon stoppar ner handen i fickan för kniven. När hon stod med ryggen emot dig. Hur många slag slog du? Ja, du, det vet jag inte faktiskt. Jag fick panik. Du lovade mig polisbeskydd. Vad ska jag göra när ni inte sköter ert jobb? Varför vill hon döda dig? Det här är helt absurt att jag ska sitta här och försöka försvara någonting som jag just har varit med om som är alldeles fruktansvärt. Vad pratar du om? Vi pratade inte. Hon pratade med mig. Hon sa att det var min tur nu. Hon skar ju halsen utav Benjamin och den där väktaren. Hon var ju sjuk. Det finns papper på att hon var sjuk. Och du sitter här och försöker påstå att på något sätt att det är jag som är, när det är hon som var sjuk. Sjuk eller inte. Hon var din lilla syster. Vi vet att hon satt vid bordet och grät. För vi har säkrat tårar från bordsskivan. Och detta måste ha skett innan ni befann er vid den öppna spisen. Hon anföll mig. Och då sprang du från bordet till öppna spisen för att hämta Ja, jag sprang dit för att jag var livrädd. Så då medger du att ni först satt vid bordet? Ja, hon satt vid bordet. Hon satt vid bordet och berättade för mig att det var min tur nu. Det är där du ser att hon sticker ner handen i fickan för kniven när hon sitter vid bordet. Vilken ficka? Höger, vänster? Sånt minns man. Alltså, du slog henne med eldgaffeln bakifrån i huvudet. Och sen när hon ligger på golvet så tillfogar du henne ytterligare 5 slag. Då snackar vi inte självförsvar längre, utan nu snackar vi mord.
Varför ville du döda henne? Var det någonting hon visste? Någonting som du ville dölja? Alltså, Claire. Jag kommer gå igenom Jan Kowalskis självmord om och om igen. Och du ska veta att jag är bra på det jag gör. Du bara sitter här och påstår en massa saker som du inte har en aning om. Jag har aldrig blivit så illa behandlad. Aldrig. Lägg av nu för helvete. Gör det lätt för dig. Du mördade Beatrice Ahlin och Jan Kowalski som dödade Manfred. Hotade han att ta allting ifrån dig, sälja, dela breda med Anna. Alltså när det gäller Jan så var det ju inga problem, det vet vi. Honom kunde du styra precis hur du ville. Kurt Wallander tar 5 minuters paus i förhör med Claire Stjärne.